Vänsterpartiet i Malmö har drivit igenom en låglönesatsning på 20 miljoner kronor för att höja lönen för vårdbiträde och socialsekreterare i stan. Det är kvinnodominerade yrken som har legat lågt om man jämför med likvärdiga mansdominerade jobb. Jag är socialsekreterare och jag arbetar med att stärka och stödja familjer och utreda barns behov av skydd. Arbetet inom kommun och landsting är viktigt och måste uppvärderas. Vi ska ta vårt ansvar för den offentliga sektorn, både som arbetsgivare och för att utveckla välfärden. Genom att satsa på välfärden och på de som jobbar i den höjer vi kvaliteten på omsorgen. Nu har vi en betydligt bättre lönestruktur i stan och löneskillnaderna mellan kvinnor och män har minskat. Vi blir glada över satsningen. Det är ett erkännande av att vi gör ett viktigt jobb. Detta är en av många reformer för att göra Malmö till en jämställd stad. Jämställdhet ska vara konkret och på riktigt. Det gör skillnad när ett feministiskt parti sitter vid makten.